Och det är Lolita Pop som är nya på listan på 20:e plats. Göteborgare och stockholmare, går de ihop egentligen? Ja, men det är ju självklart. Och ett lysande exempel är Göteborgs rapparen Papa Di och Stockholms diskjockisarna Robin Razz. De går dock ner på vår lista idag med Microphone Poet. I'm the microphone poet of the MC tune. I got style and the style I got is my own. I'm the microphone poet of the MC tune. I got style and the style I got is my own. En skådespelande. Mm. Fredrik och så. Och sen så, sen är det ena fött andra så att säga. Men nu är det bara Irma. Mm. Vad ska hända nu? Ska du ut och spela live? Ja, några spelningar i oktober och sen så ska vi ha en ny LP. Jag ska gärna tala med dig om du bara säger vem du är. Jag går gärna åt ditt håll om du bara berättar vart vägen bär. Bär den någonstans eller ingenstans. Jag följer dig gärna till bergets topp och jag ska klättra tills du säger stopp. Eller till den djupaste ocean, bara du berättar vad du lekte som barn. Bär den någonstans eller ingenstans. Någonstans. Många radiodiskjockeys och skivköpare har på sista tiden blivit bitna av kärlekens vampyrer. Ja, det är ett nytt spännande gäng som har kommit in på listan faktiskt idag. Och utan krusiduller, eller pang på rödbetan skulle man faktiskt kunna säga, så framför de sitt budskap i Lilla hjärtat. Kärlekens vampyrer. Vi har fler nykomlingar och en är en grabb som ni har sett förut, men då som sångare i hårdrocksgruppen Alien från Göteborg. Nu står han på egna ben och det är alltså Jim Gidhed jag talar om. Och han är här med Silence is Golden. Someone
vad sa du? Ska du sjunga? Nej, inte jag, men Transdance ska sjunga. De är nya på listan med en låt som heter High Tide of Love. Tio fortsätter att falla. Idag blir det plats 14 för Talking to the Man in the Moon. Det är smolk i bägaren för Kjell Höglund idag. Så vi får inte se honom halvnaken som vi gjorde förra gången. Två placeringar ner för Kjell Höglund och en stor stark. Jag säger en stor stark. En stor stark. En stor stark. En stor stark. Nanny Cherry klättrar. En placering med sin stora hit Kisses on the Wind. Känns det inte?